Norsk matproduktion måste styrkas. Vi måste göra lantbruket i stand till att leverera på samfundsuppdraget. Trygg, sund mat, ett levande kulturlandskap och aktiva bygder. Vi har en målsättning om 50% självförsörjning, inkluderat import av foderråvaror, innan utgången 2026. För att nå detta målet måste krafttag till. Bondeupproret och brott i jordbruksförhandlingarna har synliggjort stora svagheter i tallgrundlaget. Vi måste få ett tallgrundlag i lantbruket som visar den reella ekonomiska situationen för bönderna. Utgifter till lägejord och lägekvoter minns som en kostnad. En dyktig bonde må ha en skicklig gottgöring för arbetet sitt. De stora ändringar som staten gjorde i jordbruksförhandlingen 2014 må reverseras. Strukturverkemedel må styrkas och tillpassas norsk areal. Vi må styrka norsk frukt- och gröntproduktion. Vi må styrka produktionen i det bratte Västlandslinjen som är ett grundlag för rejslivet här väst. Marknadsreglering är avgörande för att tillpassa produktion till den norska marknaden. Samverkan måste få virkemedel till att genomföra marknadsregleringen. Direkt salt till förbrukare genom bondens marknad och rekoringar är ett viktigt tillägg till starka samverkan. Vi får få statliga investeringsvirkemedel tillpassa bruk av lokala resurser. För att säkra att flest möjliga mjölkproducenter med borstfjös varit med vidare måste de få öka stöttet till ombygging, slik att de kan bygga om till lösdrift utan att öka produktionen väsentligt. Innan mjölkproduktion måste kvotetaket reduceras och de måste stimuleras till mer bruk av eget producerat fôr och bete. Ekonomin i sauenäringen måste styrkas. Bruk av utmarksbete måste stimuleras mellan annat med stöttet till gärdehall och bruk av elektroniska gärder. Jordvärne måste in i grundlova. För att säkra grundlaget för matproduktion i framtiden måste jordvärne styrkas väsentligt. Tack!